SaveLend Group är ett svenskt fintechbolag som erbjuder marknaden både en investeringsplattform och ett faktureringssystem. Idag har bolaget ungefär 45 anställda med kontor i Sverige, Finland och Polen. Inledningsvis Ludvig, verksamheten utgår i dagsläget från investeringsplattformen SaveLend och faktureringssystemet Billecta. Kan du börja med att kort berätta om de här två plattformarna? Absolut. Investeringsplattformen, där får investerare möjlighet att investera i olika typer av krediter. Investeraren väljer själv om de vill investera i företagskrediter, fakturaköp, fastighetskrediter, inkassportföljer eller konsumentkrediter. Vi har i dagsläget ungefär 300 miljoner kronor på investeringsplattformen. Faktureringsplattformen låter företag av alla storlekar, allt från den lilla plåtbutiken på hörnet till stora medlemsförbund, att sköta sin fakturering. Allt från skapande av fakturan till avstämning av densamma. Och allting är i princip helt automatiskt. Vi hanterar i dagsläget ungefär 400 000 fakturer per kvartal. Ser du och ni några fördelar och synergier med att ni kan erbjuda både en kreditplattform och en faktureringsplattform? Det finns uppenbara synergier. Anledningen till det är att vi utgår alltid från vad våra investerare vill ha. Och vi har sett och hört att de vill kunna investera i fakturaköp. Fakturaköp är en mycket attraktiv produkt för att den har kort duration, i genomsnitt 45 dagar, bra säkerheter och god avkastning. Att vi kan sourca de här krediterna från faktureringsplattformen gör att vi skapar vårt eget ekosystem. Dessutom så stärker finansieringserbjudandet faktureringsplattformen. Och om vi kollar på faktureringsplattformen, vad skulle du säga skiljer er där gentemot andra erbjudanden? Vi har ett väldigt brett men spetsat erbjudande och med det menar jag att vi kan catera även för den kunden som vill skicka 5 fakturor i månaden eller fackförbundet Akavia som skickar 130 000 fakturor i månaden. Det vi är riktigt bra på och har byggt smartners för de sista 7 åren är att hantera betalningar. Och många av våra flöden är konsumenter och konsumenter betalar inte alltid helt rätt. Man betalar på fel faktura, fel OCR och där har vi, om inte det bästa, ett av de bättre systemen i Sverige på att hantera den här logiken. Ni förvärvade Billecta och har valt att fortsätta att driva det vidare som ett eget varumärke. Om vi blickar lite framåt, är det aktuellt med ytterligare förvärv och ser du då att även de ska drivas som egna varumärken? Vi tycker att det finns en viss logik att hålla verksamheten med en viss inriktning separerade från en annan med en helt annan inriktning. Exempelvis en kund som ska bli investerare hos SaveLend och investera 100 000 kronor har ingen nytta av att se ett erbjudande om att skicka 10 fakturor i månaden. Däremot så har vi sista året gjort ett ganska stort varumärkesarbete, vilket har mynnat ut i SaveLend Group. Och i alla logotyper i våra undervarumärken så kommer det stå A SaveLend Group Company. Så att du kommer ändå få den här lilla kopplingen till SaveLend i allt vad vi gör. Förvärv är en del av vår strategi framåt och beroende på om eventuella förvärv passar in i befintliga produkterbjudanden så är det mycket troligt att vi kommer mergea dem. Men är det en egen nisch på något sätt så kommer vi mest troligt behålla det varumärket. Jonas, om vi lägger fokus lite på hur ni tjänar era pengar, hur ser intäktsmodellen ut? Intäktsmodellen ser ut som så att på investeringsplattformen så tjänar vi pengar när våra investerare tjänar pengar. Vi tar 10% i avgift på varje utbetald räntekrona till våra investerare. Så det betyder ju också att vi tjänar pengar bara när våra investerare tjänar pengar. Sedan så har vi en förmedlingsavgift på krediter som vi själva lägger upp på plattformen. Och sist då så har vi dessutom på faktureringsplattformen så har vi en transaktionsavgift där mindre kunder betalar ett standardpris på varje hanterad faktura och större volymkunder betalar ett individuellt pris för sin volym. Ni har ett mål att växa. Kan du utveckla lite var ska den här tillväxten komma ifrån? Dels så kommer den från existerande kundstockar och kundvolym. Därför att det är så att på till exempel faktureringsplattformen så växer ju vi när våra kunder växer. Och på investeringsplattformen så när vi levererar bra avkastning till våra investerare så växer deras insatta kapital. Och därigenom så ökar också vår intjäning och vår tillväxt. Sen så är det ju också så att vi har en stor andel återkommande intäkter i hela vår affär. Och tittar man på våra officiella tillväxtmål så är det åtminstone att växa med 25% organiskt.
Vi har vuxit betydligt mer än så historiskt och ovanpå det så ser vi också att det är troligt att vi kommer kunna göra ett eller flera förvärv. På vilka marknader är ni aktiva idag och var tänker ni er att ni ska vara aktiva framåt? Börjar vi med investeringsplattformen så utgår den från Sverige. Men vi har möjlighet att välkomna investerare från hela Europa. Så den kan vi redan nu säga är helt europeisk. Kollar vi faktureringsplattformen och våra egna företagslån och fakturaköp så är vi också verksamma i Polen och Finland. Vår logik, hur vi ser på expansion framåt, så vill vi gärna växa med befintliga kunder. Och det var så vi gick in i Finland under 2020. En befintlig kund på faktureringsplattformen vill också gå till Finland, ha vår tekniska lösning och då gör vi de anpassningarna. På det sättet minskar vi vår risk och vår kostnadsmassa. Självklart ska landet i sig vara attraktivt. Ludvig, om jag inte är helt fel så när ni nu går till börsen så kommer du bli börsens yngsta vd. Berätta lite om dig själv och din bakgrund. Jag hörde det men jag har inte verifierat det än. Men jag började också väldigt ung. Som 11-åring startade jag mitt första företag. Sedan spelade jag poker heltid i 7 år medan jag var 15 till 22 ungefär. Och sen så drog jag igång Saveland 2014 och har drivit det nu i 7 år. Parallellt med Saveland så har jag också suttit i styrelsen, eller arbetat i styrelsen får jag nog ändå säga, i Enlabs som tidigare var Nordic Leisure och som nu är utköpta från First North. Ni ska nu gå till börsen. Vad ska pengarna som ni tar in primärt användas till? Vi har ju en uttalad tillväxtstrategi så absoluta merparten av pengarna kommer användas för att växa vår affär. Både på de marknader där vi är verksamma på idag. Dels då vår hemmamarknad Sverige men också Finland och Polen. Och sedan så ska vi också etablera på riktigt vår investeringsplattform ute i Europa. Avslutningsvis, om vi ska summera upp det här för tittarna. Varför tycker du att Saveland Group är ett intressant bolag i dagsläget? Vi jobbar på en växande marknad. Vi har 2 helt egenutvecklade plattformar som är skalbara och som vi redan har bevisat att de är skalbara. Vi har expansionsplaner framöver både i Sverige och resten av Europa och vi har framförallt helt rätt team på plats för att exekvera på våran plan.